Helsingborg har en stolt tradition av att arrangera stora mässor. H55, som var en bomässa med fokus på design och hantverk, levde kvar länge efter dess genomförande. H99, en klassisk bomässa som blev en succé och föregångare till flera andra bomässor. Nu vill vi ta den stolta traditionen vidare och arrangera H22. En stadsmässa som inte bara visar upp ett nybyggt område, utan olika delar av staden. Besökaren beger sig till Oceanhamnen, som utgör stadsmässans huvudområde. Ett helt nytt område med ett magiskt läge längst ut vid havet. Här byggs framtidens bostäder och kontor med den senaste tekniken. Här har vi möjlighet att visa upp hur den smarta staden fungerar på riktigt. Därefter går besöket till Drottninghög, som är ett befintligt miljonprogramsområde som helt omvandlas tillsammans med de som bor där. Här har vi möjlighet att visa hur invånarengagemang verkligen ger resultat. Besökaren beger sig sen till CEO, en ny del i innerstan och mässans stora konferensområde, som erbjuder ett spännande och helt fantastiskt inspirerande program. De olika mässområdena binds ihop med hjälp av Helsingborgs Expressens sträckning, där vi också bjuder in till en guidad tur via stadens digitala guide-app. Med H22 så vill vi bjuda in världen till att ta del av våra erfarenheter av att bygga stad. Men vi vill också bjuda in till dialog och erfarenhetsutbyte för att utvecklas vidare. Med H22 så visar vi upp hur det är att leva, bo och verka i Helsingborg. Och H22, det är en testbädd för nytänk och innovationer. Det är en mötesplats och det är någonting som vi gör tillsammans med helsingborgarna. Ja, precis så är det. H22 är mötesplatsen mellan det hårda och det mjuka. Mellan innovation, teknik, arkitektur och miljö. Och livskvalitet, livet mellan husen och det mänskliga perspektivet. Det som binder dem samman är digitaliseringen och automatiseringen. Digitaliseringen är också det som möjliggör att H22, det kan man uppleva inte bara på plats i Helsingborg utan även på andra ställen runt om i världen. 2022 presenteras en stadsmässa i världsklass som lockar besökare både nationellt och internationellt. Något som ställer krav och som gör att vi verkligen behöver kraftsamla tillsammans i vår koncern. Tillsammans med helsingborgarna och tillsammans inom staden. Vi behöver ditt engagemang för att H22 ska bli verklighet. Då kan vi stolt presentera en stadsmässa att minnas.